hittar de ju Margareta i frysboxen. I flera bitar. Ja. Ja, det var ju det var jag som gjorde det. Jag känner mig frisk. Och är jag frisk så ska jag släppas fri. Är jag sjuk så ska jag ha vård. Jag känner mig mogen för att börja om från början. Och jag tror att du känner det. Eller jag hoppas att du känner det i alla fall. Att skära upp människor är ingenting som jag kommer fortsätta med.